Linus, ja. vi börjar någonting nytt nu. Uh, okay. Eller vi har ju i och för sig börjat lite, men vi börjar någonting nytt. Uh, mm. Hur mår du? Uh, är du exalterad att uh, uh, stå uh, uh, här lite, igen? Lite trött. I'm so excited to stand here again. Är du nyfiken? And when you start something new, you are also very curious. Uh, I... <laughs> Känner du att du är på en resa? But it's also a journey for Sweden, because I want to everybody to be part of this journey. Och att du är himla glad att få vara här. Ja, jo, det kan jag vara. Känner du min energi? Ja, du verkar vara taggad. Football with Sweden. Vi Att jag vill liksom, jag vill vara en del av din resa med den här podden. Mm. Svarar du gladeligen på alla mina frågor idag? Ja, kan okay. jag Eller ja. Hello. Bra. We need the passion and the passion as well. För vi behöver både dig och mig. Vi behöver varandra. Vi behöver lyssnarna. Vi behöver hela Sverige. We need vi behöver en gemensam passion för att växa och nå våra mål med den här podden. Ja, det var ungefär så där jag uppfattade Jondal Dahl andra presskonferens som förbundskapten när jag för några timmar sedan stod i duschen och försökte göra mig av med en riktigt svettig flygresa som jag har varit på hem till Sverige hela natten. Du var ju på plats i den här salen där presskonferensen hölls. Vad, vad, vad var dina liksom spontana intryck? Att jag kanske också borde gå och ta en dusch då, <laughs> duscha av med det jag upplevt. Här. Nej, det var en eh, extremt eh, intressant eh, presskonferens. Jag, jag var ju inte på hans första, men jag förstår ju att det var ungefär liknande. Eh, mycket liksom, framåtlutande, mycket för med alla, mycket liksom, passion and excitement och verkligen eh, att han verkligen brinner för det här. Eh, ja, det var eh, en speciell upplevelse. Det får man verkligen säga. Mm. Jag tänker att vi, vi återkommer. Till Jondal Dahl Tomasson, nu har han ändå hållit två presskonferenser som sagt. Men vi, vi börjar liksom i det hetaste, det eventuellt roligaste eller hur du nu känner kring att han ändå har tagit ut sin första landslagstrupp väldigt mycket av en Jan andersson Ja, och det blev ju inte så jäkla roligt. Alltså jag, jag tyckte man åkte till den här uttagningen med väldigt mycket förväntningar på att nu liksom, just det här att nu ska vi börja med något nytt och ta fart in i en ny resa, men jag tycker det blev, jag tycker ju mer liksom han tryckte fram de här slides, slidesen i sin liksom powerpoint-presentation, ju deppigare blev det för det här. Jag tycker... Om jag ska vara riktigt krass och sammanfattad tycker jag riktigt tråkigt upp, riktigt tråkig men, trupp. Men vad säger det att, att man ty, ty, tycker så om den här truppen? Vad säger det mest om? Säger det mest om det svenska spelarmaterialet? Säger det mest om Jon Dahl Eller säger det till och med någonting om om vi ska liksom klamra oss fast på något sätt i Jan Andersson. Ja, eller säger det mest om att vi kanske har klivit in med för höga förväntningar på den här nystaten. Mm. Liksom. Alltså jag tror och jag tror inte jag är ensam med det, att alla hade förväntat sig att det kanske skulle bytas ut en del spelare och att det kanske skulle plockas upp lite nya spelare. Mm. Ja, men En sån som Rooney Badghji. I min värld är det ju givet att han ska in i det här nya landslaget. Han är ju mm. framtidens landslag och att liksom se då att han inte är med, det blir en så här omedelbar reaktion på att okej, okay, vad, vad händer nu? Liksom. Ja, den, Samma sak med Kristoffer Nord. Om vi bara ska mm. liksom, raljera lite kring det här. Så, jag tycker inte att han ska vara med i ett framtida landslag. Då, när man ser liksom då att vissa av de här spelarna som är med är med och vissa spelare som inte är med, inte med. Då blir det liksom bara okej, okay, det, det har ju inte hänt någonting. Liksom. Nej men verkligen, och det här är ju, om man, om man... Rune Bardghji, den nyheten fick man ju redan när Daniel Bäckström tog ut mm. U21-truppen eh, som förvisso har liksom viktig tävlingsmatch på gång till skillnad från eh, Alanslaget. och lite grann, där kan man ju om man vill hitta en förklaring till att eh, han trots allt är med i U21-landslaget, ja. den här samlingen, och inte A-landslaget. Absolut, och jag tycker att även när man frågar liksom Jondal om hur han har resonerat kring att till exempel Lobadaji, kanske också en sån som Lukas Bergvall, Sebastian Nanasi, mm. som det har snackats lite om inför den här uttagningen, inte finns med i A-landslaget. Så har han ju en rimlig förklaring i att okej, okay, vi placerar de spelarna där, så tar vi med lite andra spelare i A-landslaget och så får vi se jättemånga spelare i liksom träning och i match. Eh, för hade han till exempel tagit med en sån som Lukas Bergvall i a och kanske en sån som Simon Olsson då inte hade kunnat komma med överhuvudtaget och då hade mindre spelare fått chansen att visa upp sig. Alltså det är, en rim, det är rimliga förklaringar, men jag tycker de är tråkiga liksom. Och jag kunde liksom inte undgå ifrån att liksom se ursäkt truppen och känna, alltså den här truppen är mer spännande än vad är. Mm. Och det var lite fet, tycker jag. Ja men för att man har ju ändå haft, det har man ju känt sen det blev klart med ny förbundskapten så har man ju ändå märkt från sin omgivning att folk eh, ja, men tycker att Det ska bli, det spelar ingen roll om det har varit liksom kompisar, om det har varit kollegor, om det har varit liksom någon här på redaktionen, det har varit mamma alltså, mm. som är så här. Äh, ”Åh vad kul med ny förbundskapten, mm. när är det match igen?” mm. äh, Vilka ska de spela mot? Vilket datum? har vilken tid är det? Alltså, det är liksom, senaste två veckorna har det ju funnits, eller om det är tre veckor nu kanske, så har det funnits någon slags liksom, äh, ja, men någon slags ny energi kring landslaget. Och sen så kommer man... Ja, för jag håller ju med dig, äh, tyvärr, om den här truppen. Ja, att men det slås det det känns lite den här Nej det gör ju inte det. Det här har ju ändå, det här har ju ändå landslaget själva, alltså Andrea Möllerberg har ju varit väldigt tydlig med att eh, det här är en ny era eh, och att man ska in med någonting helt nytt och ett helt annat ledarskap och det ska vi välja med att efter två presskonferenser och en trupputtagning till eh, träningslandskamper så har vi ju kanske inte vi har förmodligen inte ens sett början av den här nya eran mm. eller det här nya landslaget än. Men, men, det är klart att det börjar ju inte jättekul när det känns som att för även de, liksom, även de spelarna som trots allt får göra debut här, som, som, som får kliva in i en landslagstrupp, sådana som Anton Saletros, Simon Olsson, Jakob Andrejka. Jag missar någon tror jag. Ja, Gustav Nilsson. Ja, precis. Gustav Nilsson. Då. Även de, alltså. Absolut inget illa om dem. Nej, de har Men, gjort sig förtjänta av den här platsen. Absolut. Jag också det, Men man. de känns ju också som spelare som Jan Andersson hade kunnat ja. eh, tagit ut. Och det var lite därför som jag ställde den här frågan. att Säger det egentligen mer om liksom, det svenska spelarmaterialet än vad det... För att, hade det räckt med Ronny Bardaggi Hade vi tyckt att det var en kul trupp då? Nej, kanske inte. <laughs> nej, kanske liksom... inte. Men eh, nej, men jag, jag vet inte. Det är väl någonting att man hade hoppats kanske att det skulle hända lite mer. Liksom. Och det har väl mycket att göra med det här snacket som också har varit att det är en ny era. Att det ska, ja men Jonas Tomassons hela retorik, att alla ska med. Nu ska det bli offensivt, nu ska bollen framåt istället för sidled. Eh, publiken ska inte somna på läktaren. Vi kommer komma in på allt det där mer senare. Men då hade man också velat se det, tycker jag, i truppen. Liksom. Ja, mm. men, rör om lite då. Alltså peta kanske några spelare som man har tyckt var givna sedan tidigare. Liksom, Överraska med någonting, rör om lite, väck det till liv på något sätt. Mm. För Jag tycker den här truppen är liksom, det, det står nästan helt emot allt det som snacket har varit, tycker jag. Ja men verkligen. Och, men, men, men om man ändå ska liksom plocka ut några slags godbitar ur, ur den här truppen så tror jag att eller en spelare som jag verkligen fastnade vid, som vi pratade en del om i, i, vårt, i vår smygpremiär av, av den här podden för ett par veckor sedan. Det är Emil Forsberg som jag flyttat till USA. Mm. Spelade i, i New York, gjorde mål första hemmamatchen i ligan för säsongen. Jag var i New York när den spelades. Men inte på matchen. Nej. Det är ju en skandal. Vet du hur mycket det regnade? Bit ihop, det, är, säger det är inte tid för utomhussport i New York eh, just nu ska jag säga. Det var tid för inomhussport eh, och eh, liksom grilled cheese och så här jättestora mm. colapappmuggar. Mm. Cola ja, det säger något om din ambitionsnivå också. Ja, men det gör det ja. verkligen. Det får man ändå ja. säga. Eh, men men eh, Emil Forsberg har ju... Som sagt, flyttat, han har bytt till en liga som är sämre än den han har spelat i tidigare. Ett sammanhang som är mycket längre ifrån Sverige samtidigt som det har kommit en ny förbundskapten. pratas om någonting nytt, att det ska bli ny era och allt det här. Han är nog en spelare som ändå säkert har gått runt och tänkt nu de senaste veckorna att Fasen om jag inte kommer mm. med här. Har jag liksom inte gjort bort sig så för att jag tror att det finns väldigt många fördelar för honom och hans familj med att han har gjort den flytten han har gjort. Men, men just det här att vad, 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 det, här, vad det här alltid blev i, i landslaget nu. Här får han ju faktiskt ändå chansen att, att komma, komma till landslaget, visa vad han kan, visa vad han vill, prata med Jondal Dahl och försöka komma in i det här och liksom ja, men på något sätt en samling är ju bara en samling, men ändå visa på något sätt att den här, de här långa resorna blir den här tidsskillnaden som han ska in och ut i. Eh, att det inte, liksom, ja men ändå försöka få visa att det inte är något problem. Jag, jag tror att Emil Forsberg är en sån spelare som liksom andas ut ja, över jag tror att jag få jag den här truppen. Och jag, tror det finns, jag tycker det finns flera sådana i trupperna. Alltså sådana som Linus Wahlqvist till mm. exempel. Kändes ju väldigt mycket som en Jan Andersson-spelare, att han är med nu. Det tror jag också han pustar ut väldigt mycket över. Samuel Gustafsson som ska göra liksom nästan ett tvättomresa flygmässigt mot Emil Forsberg. Ska vi resa bort från Japan, också en sån spelare som tror jag som har varit lite nervös inför den här samlingen. Kanske också en sån som Ludvig Augustin som har varit lite orolig för sin plats. Mm. Så att det finns ett gäng sådana spelare i den här truppen. Sen var ju också Jon väldigt tydlig med, och det är kanske där vi, om vi ska liksom greppa något form av hopp då, mm. liksom att det ska bli bättre framöver, så sa han ju att det, att det lär se väldigt annorlunda ut nästa gång han tar ut truppen mm. och, och, och kanske ännu mer då gången efter det. Mm. Att, han väldigt, att han vill se mycket spelare nu, han vill ge alla chansen, vill kolla på ursätt då, liksom. gör du det bra där så har du en chans att slå dig in. Ja men han att... resonerar väl också lite kring att eh, de här liksom, unga nya spelarna de kommer få chansen att visa upp sig eh, så länge de presterar. Och det ska man ju ändå säga med Roni Bardghji han har ju faktiskt, han har ju bara spelat två matcher sedan sen vinteruppehållet i, i den danska ligan. Han var bänkad hela de två första matcherna eh, sedan man drog igång igen den här sidan årsskiftet. Eh, och så har han gjort ett inhopp och, och fått en start på 74 minuter så att han har ju faktiskt inte, och den här diskussionen har ju gått varm under vintern kring Roni Bardghji eh, å ena sidan så sitter han i intervjuer och säger vad mer ska jag göra? Uh, i som tonåring än att göra, liksom, spela så mycket som han gör. Göra sina poäng, göra mål mot Manchester United i, i Champions League. Uh, men å andra sidan så har han ju faktiskt haft en period nu där han har varit ganska mycket kallare mm. än vad han mm. var en period under hösten. Vilket är helt normalt för att han är fortfarande tonåring. Men, uh, men det ska man ju det ska man ändå säga om honom att uh, ja, Jon Dahl Tomasson säger det här att så länge de presterar och så, så kommer de att få chansen men att han också Liksom på något sätt att det ska vara eh, rättvist att också ge chansen till de som har varit med länge. Eh, att då lite grann, det här jag var inne på med Emil Forsberg, att liksom visa att de fortfarande brinner för det här och att de fortfarande vill det här och att de fortfarande liksom, ja, men håller måttet även eh, när det, vi ändå fortfarande förväntar oss, och så får vi se om vi vill bli, bli besvikna där också, ett nytt spelsätt framöver mm. och en helt annan eh, typ av fotboll. Men det är Kommer ni inte att höra hur de tänker? För en sån som bara där. det kommer vara enormt besviken tror jag. Han har nog sett mm. fram emot här nu att, och nästan kanske till och med räknat med tror jag att, att så fort en ny förbundskapten kommer in, ja men då kommer jag vara med och jag kommer vara viktig i det här a framöver. En sån som Lukas Bergman tror jag också har gått runt och funderat lite på om liksom, nu mm. när det ska byggas nytt så borde ja. jag nog vara en del av det här framöver. Eh, och även fast Jondal eh, kanske tänker det på längre sikt så, så är det nog rätt hårt att smälta kanske för dem redan nu att inte finnas med. Uh, så vi får se det, hur snacket kommer gå där. Och jag pratade med u förbundskapten Daniel Bäckström också. Just det där med, som du var inne på innan, att, att u har viktiga matcher. Ja. Då kunde man tänka då att han har legat på och tjatat om att få med de här mm. bra spelarna. Så var det ju verkligen inte, Nej. om jag tolkade Bäckström rätt, utan Jondal har fått välja. Liksom. Ja. Jo, Ta för... din trupp ja. först så tar jag resten sen. Ungefär var, var liksom beskedet därifrån? Ja, men, de... Så att det liksom inte, verkar inte vara tal om att flytta ner spelare bara för att det ska gå bra för u Nej men precis, för, för det, det kommer man ju ihåg från eh, samma liksom eh, när spelare som Alexander Isak och de här var, var i den åldern också. Att för då kom ju den frågan till, till Janne. Jag vet att jag ställde den någon gång. Att så här, var det tuffa förhandlingar mm. om att få ta med honom eh, i den här truppen? Och då var det så här, nej, nej, jag väljer de spelarna jag vill ha. Så, så är det med den så. alltså Det är väl lite så hierarkin ser ut ja. också i, i landslagen, får man, väl, får man väl ändå säga. så att det, det, är väl, det är väl rakt av så att Jondal Thomasson inte har valt eh, att ta med honom. Och någonting i mig kände ändå jag vet inte riktigt vad det var jag kände men att det var liksom uppfriskande på något sätt. Att det blev någon slags... Omvänt uppfriskande då? För att det, hade ju... det uppfriskande hade varit man hade varit med <laughs> Jo, Jo, men, men det hade man ju väntat sig. Om du förstår vad jag menar. Ah, jag, man gick ah. ju in i den här liksom, uttagningen. Jag tryckte på play och kände att nu kommer Roni Bardghji vara med. Kanske till och med Lukas Bergvall kommer vara med. Även om han är, förmodligen är liksom ganska långt ifrån redo att starta i ett svenskt a och allt det här. Det, nu, det kommer vara kul och det kommer liksom så. Eh, och då, när jag, när jag ser då att Daniel Bäckström har tagit ut, Bruno idag mm. framförallt. Då var det ändå någonting i mig att som, det, liksom, det kittlade någon liten så upprättelse för Janne-nerv. Så när jag satt där och var asdeppig så tog du det ett steg längre och liksom vände det till att gå från liksom positiv till negativ till positiv igen. Jag, jag liksom. valde glädjen, ja, ja. skulle man kunna säga. Jon men... har lyckats gentvätta dig, det är ja, i det här. Nej men det, det fanns ändå någonting i det att, ja, men det fanns ändå någonting som var uppfriskande i att han inte gjorde det uppenbara. Han gjorde inte det uppenbara i att liksom göra allt det här som vi har pratat om att vi hade velat att han skulle göra. Det vill säga ja, kasta vi runt kunnat, i truppen, ta in de här unga spelarna. Då behålla Janne liksom. Varför var, var byter vi ens då liksom? Det här är ju en trupp som Janne hade kunnat ta ut. Varför börjar vi ens om? Varför... Vi, vi får väl se om de klarar av att spela på något annat sätt. Ja, det har de ju lovat. Eh, det har de verkligen, eller Jon har verkligen lovat ja. eh, framför allt detta. Men det finns ju också några spelare, om vi ska gå in på dem som... Eh, eh, det finns ett gäng som var med i den senaste truppen och det finns ett, ett, ett lite mindre gäng som kanske varit mer givna än andra under Jan Andersson som inte var med här. Viktor Klasson är en sån, Robin Quaison är en sån, eh, Ken Sema är en sån. Eh, det är väl Helander och Hult och mm. Roden och lite sådana spelare också som inte är med. Jondal Dahl Tomasson hävdar ju att han inte... Han säger, jag har ingen koll på vilka som var uttagna senast. Det är ju bullshit. Ja, det vore konstigt om han inte hade det. Det hade varit otroligt märkligt. Eh, men däremot så tänker jag att jag skulle vilja stanna lite vid en av de här spelarna som inte är uttagen.